burk. Kör vi igång med att dela ut ja, platserna här. Vi börjar med det lag som tyvärr gör för att bita i det stora äpplet. En god insats med lite så här bilproblem på vägen och det är en slutsumma på 100 totala supporter. Har vi Tacke som har fått sitt betygsdokument här med betyg och grejer. Nästa gång. Vi får dela hela egen system. Nu får ni ta. Nästa gång åker vi inte så långt. Nästa gång tar vi inte den bilen. På en tredje plats har vi ett lag som har haft lite liknande namn som någon annan. Där har vi fått 700 advokater och på en tredje plats och en forskare med... Ursäkta, hur mycket sa du? 700 advokater. Jag trodde inte att du hade några. Du fick 700 advokater. Vill man ge smör och stråta med. Det var det här på slutet med antalet dukater. Det är snarlik skillnad nu. Om man litar med tyg. Många IG, många gen. En del bättre betyg. Men i år så har vi en vinnare som har 6700 dukater. Det stämmer. Jag kan intyga. Jag har gått igenom allting. Det stämmer. Notering! Okej. Okay. Alltså, när man var där, när man hade släpat den här fjärden. Vänta, vad hade de nu då? Du satt där inte. Men hade ni, det satt där hade ni. Jag är 1800 här. Nej, men det måste vara sjukt lika även. Jag tycker det var samma, du. Nej, men det var ju samma. Hur mycket var det? 6000? Ja, alltså, precis. De här, de satsar typ allt hela tiden. Precis. Och då lyckades de rätta rätt. Oj. Det var väl de som hade rätt. Jag tror de hade rätt alla gånger och satsade typ minst 900 typ varje gång. Sista gången så var det någon som bettade typ fast. Det kan jag inte. Ja, men jag har 550.